Hilma Livgott. Nytt tvåårskontrakt med FBC Kammarsund har du skrivit på. Yep. Hur känns det till att börja med? Det känns bra. Det var väl det jag ville och hoppades att föreningen ville, och det var ju ömsesidigt, så det känns jätteskönt att det är klart. Med tanke på att jag fortfarande inte vet när jag är tillbaka och sådär, så känns det tryggt att man har förlängt redan nu. Var det en självklarhet att skriva på med Kammarsund? Ja, det var det. Inga konstigheter. Är det något speciellt du gillar med Kammarsunds arbete som klubb och förening? Ja, det gör jag. Jag tycker framförallt satsningen som man gör, och att jag har missat en stor del av resan i och med att jag var skadad så länge. Så vill man ju ge det hela en chans och få vara med och bidra så där på plan och inte bara på sidan av. Du nämner ju det själv med skadan. Hur ligger du till i rehabarbetet där? Svårt att säga, men det går framåt hela tiden. Jag opererades ju igen i början av december, så att det går framåt. Finns har väl inte riktigt någon plan när jag är tillbaka än, utan testerna ska bli 100 och sådär. Så blir jag tillbaka efter det. Ja, men hur har tiden som skadad varit med rehabbadet? Och tänker du haft en... Ni är flera i laget som framförallt haft knäskador. Har ni rehabbat tillsammans? Har det varit skönt att ha någon som har gått igenom samma sak? Ja, absolut. Det är ju en fördel att man har haft lagkompisar och bollar lite med och sådär. Och det är ju många som har gått igenom en likadan skada tidigare. Så det har varit jätteskönt. Sen har vi väl ändå skött vår egen träning individuellt så. Eftersom att man aldrig ligger riktigt i samma fas och du har inte riktigt samma övningar. Vi har ju även gått till olika sjukgymnaster. Så att träningen har ju skilt sig lite i alla fall. Men det är ju skönt att man har lagkompisar som är med den vid matcher och träningar, och man inte sitter själv vid sidan om. Hur har det varit? Du är ändå på en del bakslag. Du var väl på väg tillbaka i spel förra säsongen. Hur är det att få sådana bakslag när man måste ta några steg tillbaka i rehabprocessen? Ja, jättetufft såklart. Jag var ju på väg tillbaka och körde fysträningen i somras med laget. Och startade igång i augusti, men åkte på en meniskskada ganska snabbt. Så att det var ju tufft och inte riktigt få komma tillbaka helt innan man åker på något nytt. Så det har väl varit det tuffaste med det hela. Annars hade det har gått ganska bra. Motivationen har varit hög i princip hela tiden. Även om man får dippa det ibland såklart också. Och de som inte känner till dig som innebandyspelare, hur skulle du beskriva dig själv på planen? Ja du, svårt att säga. Det var så länge sedan jag spelade också. Det är snart 2 år sedan. Men jag har väl alltid varit en teknisk offensiv spelare som gillar att skjuta. Och i framtiden nu då, var ser du dig själv om 5 år, om vi börjar där? Jag hoppas att jag spelar kvar här och är en tongivande spelare i laget som har hållit sig undan från skador framöver. Har du några personliga målsättningar närmsta tiden? Inte så mycket mer än att komma tillbaka och känna att hitta tillbaka där jag var innan jag skadade mig. Det är väl främst det som jag fokuserar på, att bli 100 igen. Vad har ni i laget för mål då, för säsongen, det som är kvar? Innan säsongen startade så var ju målet att komma topp 10. Men nu ser det ju, vi är ju ändå med och fightar som slutspel. Så att det är väl det stora målet nu, i alla fall enligt mig. Och jag hoppas att alla tänker samma sak.